Hej, välkommen till Gastronomiska samtal och Smaka på Stockholm. Jag har ju träffat en herre som kom cyklande genom parken som heter Anton Hultberg från Moving by Bike. Mm. Nu måste du ingår i den här Foodtech Village här som, vad gör du? Alltså till vardags så cyklar jag med lastcyklar, ganska stora lastcyklar som kan lasta upp till 250-300 kilo. Så att vi klarar av många av de transporter som går i Stockholm. Ja, vi lastar glass, vi lastar kläder, vi lastar flaskvatten, vi lastar återvinning, allt möjligt. Så att, ja, det är det vi gör. Och sen så ingår vi i ett samarbete här som heter We Love Food Waste. Okej, okay, berätta om det. Ja, vi är fyra företag som har gått ihop för att göra någonting åt matsvinn. Och för att försöka se matsvinn som en resurs istället för ett problem. Egentligen förhindra att mat kastas alltså då? Ja, och göra någonting bra av det och förhoppningsvis tjäna pengar på det också. Så att Foodloops, de ringer runt till olika företag och kollar om de har partier av mat som de kan tänka sig att skänka bort eller sälja till andra företag. Så de jobbar business to business. Och sen sopköket, de lagar mat på räddade råvaror. Och vi jobbar med att distribuera sopkökets cateringmat och även att hämta in råvaror till sopköket. Och sen finns det ett annat företag som heter Pool Farm som hjälper oss att organisera de här beställningarna så att det är lätt för oss att skapa en slinga. Liksom. Att man vet att så här, ja, men det är två personer på det företaget på Söder och tre där och tio där och så kan man liksom göra en slinga och packa allting i våra lastcykel och köra runt. Det är jättespännande det där. Men jag tänker på det här med era cykeltransporter. Ni har flera cyklar igång då eller hur ser det ut? Alltså vi har sex stycken av de här största cyklarna som heter Radkutsche Musketör som är de här som kan lasta 250-300 okay. kilo. Sen så har vi några mindre varianter. Jag kör mycket catering så då kör jag mycket med en lite dämpad cykel som klarar av och liksom även ta liksom saker som är upplagda på tallrikar och sånt där. Vi väntar på en jättespännande svenskutvecklad lastcykel som vi ska få snart som är heldämpad som en bil. Okay. Och som man kan köra liksom bakverk och sånt där med. Hur mycket uppdrag kan du ta på en dag? Alltså, det beror på hur långa transporter det är. Men är det innerstan vi talar om? Eller är det liksom innerstan och närförort är vi bäst okay. på. Okej. Okay. Så att liksom att skicka oss ut till Hässelby eller Farsta eller så här, det är liksom inte lönsamt. Nej. För någon av parterna egentligen utan vi är bra på liksom citylogistik och framförallt ja, innerstan närförort och där vi blir riktigt konkurrenskraftiga det är när man har många stopp okay. För att vi tar oss ju liksom fram även där det är enkelriktat har man gjort om många av gatorna till att vi får cykla där. Vi behöver inte bekymra oss om parkering. Vi kan ställa oss på trottoaren eller så. Så att det går mycket smidigare för oss att ta oss runt i stan. Har ni kvantifierat hur mycket miljö ni spar på per ton gods eller något sånt där? Nej, vi har liksom uppskattningar av att en lastcykel släpper ut var det en tiondel eller en femtondel mot jämfört med, för vi laddar ju med el också. Ja, just det. Men det är en sån där sak som vi hoppas på att kunna få bättre siffror på. Så vi jobbar med KTH i ett projekt där de ska räkna ut det här åt oss. Det är väldigt spännande. Hur ser du utvecklingspotentialen? Finns det intresse? Intresset finns absolut. Och det handlar väl om att liksom visa att det här är på riktigt och det funkar. Och det går att skala upp. Vi finns ju då, vi är som en franchise. Så att i Malmö, Lund finns ett företag som även driver Mobile Bike i Göteborg. Vi i Stockholm driver även Uppsala. Och sen finns det, så har de startat Mobile Bike i Umeå också. Linköping är på gång. Så att alltså potentialen är enorm. Det borde kunna finnas i varje stad egentligen, med en stor stad, absolut, stor stad. Okay. Ja. Och det är ju inte så svårt heller att, alltså Umeå, där är det en man som har startat med en cykel.
Men det är spännande med det här nätverken när ni är fyra företag också och tittar på just på matsvinnet. Mm. Och också att kopplingarna, Foodloops kan förmedla mat till sopköket och alltså, men det, man upptäcker nya kopplingar. Och matsvinn är ju en enorm resurs. Mm. En tredjedel av all mat på den här planeten slängs. Mm. Så att om man kan göra någonting av det och tjäna pengar på det, det är liksom, det är en guldgruva som ingen annan. Jag hoppas att ni får gräva mycket guld framöver. Ja. Tack för samtalet. Det var spännande. Tack. Ja. Tack.